Mattias ställer en fråga här. Vi jobbar just nu med att ta fram ett referensprogram där våra befintliga kunder kan rekommendera sina vänner och kollegor att skapa en användare hos oss i syfte att få fler användare på vår marknadsplats. Smart. Vi har massa av olika idéer på hur vi ska belöna våra ambassadörer på bästa sätt. Förutom pengar och kickback, hur kan man belöna användarna en lyckad rekrytering som har resulterat i affärer för oss? Det är en fråga till dig. För att gå rätt in på det där, det här med kickback och belöning av pengar, där säger forskningen också, det ger generellt sett ett rätt dåligt resultat. Jag ska inte säga att så i alla branscher, men överlag så funkar det ganska dåligt. Det man däremot ser när vi går in och tittar på det här att göra, det är att man hittar en strategi för att tacka egentligen två saker. När väl rekommendationer börjar komma så gäller det att vara väldigt snabb att tacka beteendet för att de har faktiskt refererat då om en lyckad rekrytering. Man tackar beteendet först. Tack för att du tänker på oss. Tack för att du rekommenderar oss. Och sen hänga med den och följa med över tid till det här kanske blir en rekrytering som blir tillsvidareanställd eller liknande, eller att den blir anställd, att då också tacka resultatet. Och de där två delarna, att både tacka beteendet och tacka resultatet och följa det och hålla koll på det där, det är någonting som ger otroligt bra effekt. Och då blir man verkligen på mind hos den här personen till nästa gång den är ute och hittar en potentiellt ny kandidat. Det är ett väldigt enkelt och kostnadseffektivt sätt. För till syvende och sist är det uppskattning den vägen som driver. Så driver inte alla. Ibland kan det vara ekonomiska, men då vet jag också att finns det ekonomiska incitament i bakgrunden, så kan det också bli att man får in, ja, man kanske får in kandidat som man inte riktigt heller riktigt vill. Så man har alltid det där att bolla. Och där får man också återigen titta lite på hur era affär ser ut och sådär. Gå in på mer detalj.